farmen Fredrik Trygg Gummet bryter tystnaden, så var Anna och Vincent egentligen, när inte kamerorna rullade. Årets Farmen saknar motstycke. Det har skapats intriger och dramatik och det hela har gått så långt att till och med programledaren Anna Brolin har fått en hel del kritik. Nu efter inspelningarna talar en av de mest omtalade profilerna Fredrik Trygg kommit ut om Anna och Vincents agerande när kamerorna inte var på. Han har kritiserats och blivit vida omskriven sedan han klev in på gården. När Fredrik Trygg kommit fejkade att han var sjuk fick han tittarna att gå i taket, och det dröjde inte länge förrän kritikvågen kom. Tycker faktiskt det är väldigt omoget beteende och TV borde gå in och styra upp det. Ut med huvudet före. Farmen handlar inte längre om att ta hand om farmen, skrev en tittare på Nöjeslivets Facebook-sida. Detta är vad produktionen vill ha och Fredrik är så korkad att han går på detta och tror att han är så smart, skrev en annan. Att han inte skäms, vilken kamratskap. Nej, ut med han genast, skrev en tredje. Farmen Fredriks fulspel i Farmen. Men att spela ett spel och provocera i Farmen var någonting som Fredrik hade haft länge som strategi. Redan innan inspelningarna ägde rum hade han bestämt sig för att satsa fullt ut och provocera. Jag visste att många kommer att kunna mycket mer än mig kunskapsmässigt. Jag visste att jag måste ta fram min sociala förmåga och försöka köra det taktiska spelet så bra som möjligt. Jag tror på mig själv och kan sälja in mig själv på ett bra sätt, berättade han då för Mitt i Stockholm. Och det tycks som om hans strategi till viss del har funkat. För även om tittarna har ilsknat rejält under veckorna som har gått, har också Fredrik tagit sig ända till finalen, trots allt. Men vägen mot den stora finalen har inte bara präglats av kritik mot just Fredrik. Hårda kritiken mot Anna Brolin efter mobbingsskandalen. Även programledaren, Anna Brolin, har fått sin beskärda del av kritik. När Jennifer åkte ut ur tävlingen spårade situationen ur och hon kallade Levin för idiot. Då påpekade flera tittare att Anna Brolin borde gått emellan och satt ner foten åt mobbingen. Tycker dock att Anna borde markera direkt. Att det inte är ok att prata om sina medtävlare på det sättet. Väldigt dåligt faktiskt, skrev en person i TV4s kommentarfält. Gillade inte Anna stack ofarväl tal till Jennifer. Kändes inte som om hon riktade det till rätt människa, skrev en annan. Synd att inte Anna sa till henne att lugna ner sig, hon blev ju elak, skrev en tredje. Men det finns en som nu kommer till Anna Brolins försvar. Fredrik Trygg Gummet med Anna Brolin och hans Vincent. Farmen Fredrik berättar för Nöjeslivet att han stort förtroende för Brolin och att hon var ett viktigt stöd på gården för honom själv och de övriga tävlanden. Anna Brolin var grym på alla sätt. Går inte att hitta en bättre programledare. Hon höjde stämningen varje gång och peppade oss alla hela tiden, skriver han i ett mejl till Nöjeslivet. Och när Vincents insats i Farmen kommer på tal, är det med lika varma ord som Farmen beskriver relationen till profilen på plats. Vincent är en riktigt skön lirare, påhittig och rolig att skoja med. Vi hade absolut stunder med jämna mellanrum när inte kamerorna rullade där vi kunde prata om allt mellan himmel och jord.
Både Vincent och Anna är två supertrevliga människor som jag verkligen uppskattade. Och de höjde stämningen för oss alla varje gång vi sågs, skriver Farmen Fredrik den första ett mejl till Nöjeslivet. Har du haft någon som helst kontakt efteråt med Vincent och Anna? Vi följer varandra på sociala medier, tackat dem för säsongen nu i efterhand och så. De är ju faktiskt en stor del av ett minne man kommer ha för resten av livet, så det känns jävligt kul bara.